Hej på er och välkomna till en ny video, och idag är jag tillbaka med ännu en julkalenderöppning. Och idag så ska vi nämligen öppna Indie Beautys adventskalender. Och jag ser otroligt mycket fram emot det här, som alla andra öppningar. Jag tycker att det är så kul och lite busigt att öppna en julkalender innan det ens är december. Jajamän, älskar det. Här har vi själva paketet. Det är lite inbucklat här. I sidan ser ni, alltså jag hoppas verkligen att innehållet är okej. Men jag tycker helt enkelt att vi tar och river upp den här. Och samtidigt så kan jag ju säga att den här kostar 1499. Och den har värdet av 4000. Så jag tycker att det här är en bra kalender. Den är ju billigare än både Kaja och Hiccup. Ja. Så att det ska bli otroligt spännande. Och det jag gillade med den här var ju att man kunde, att det fanns olika varianter. Det finns en kalender för combination skin, en för dry skin, en för oily skin och en som är mystery. Och jag klickade hem combination skin, för att jag har lite men det kan vara lite både och liksom. Men jag skulle säga att jag är egentligen mer åt oljig hy en torr hud liksom. Det är inte mitt största problem liksom, att med torrhet. Men det kan förekomma liksom. Så här, mina vänner, har vi, alltså, den är så söt. Och själva materialet här är typ lite toffel tänkte jag säga, nej, towel tyg. Och sen här fram är det teddy. Och sen så är den här gulliga rosetten. Jag gillar ju verkligen när kalendrar kommer i en necessär. För såna här stora necessärer behöver jag alltid när jag är ute och reser. Och det är också ett bra sätt för en kalender att saker och ting återanvänds. För att typ med Kaja-kalendern, det var så mycket silkespåsar. En jättestor sån typ hattbox. Och det blir såhär, ja, det är skitsnyggt och det ser jättebra ut för kalendern. Men allt slängs ju. Medan här så blir det liksom att den här kommer till användning sen. Nej men alltså jag är så taggad på det här, så jag tycker vi tar och öppnar upp. Så ska vi se hur det är förpackat. Oj, nu har jag kattbråk här också. Det är ju i vanlig ordning. Aha, men gud, varför är allting inte paketerat? Men det är ju inte paketerat. Allting ligger bara i. Utan luckor. Men ska det vara så här? Ska man bara typ öppna lite och bara dra ut en grej varje dag liksom? Men gud, hur är det här tänkt? Therese kanske har berättat vad tanken är. Tanken är kanske att man ska bara ha en liten glipa öppet och dra ut grejerna. För att, alltså det är, visst, det är ju, det blir ju ändå att allting kommer till användning. I och med att de inte är paketerade, men jag var inte beredd på det. Så att jag får nog bara köra för det, att jag bara drar ut en grej åt taget. För att de är inte gömda, så att säga. Ja, oh, nej, det står ingenting om det. Nej, så det är väl bara att dra ut produkten. Jag blev så förvånad. Jag var inte alls beredd på det. Okej, okay. Första produkten vi har är ett dry shampoo. Det här. Jag tror inte att jag har provat ett dry shampoo från Indie Beauty. Jag har ett hårserum som jag ändå har gillat. Alltså generellt, jag tycker om Indie Beauty. Det är ändå, de har ganska mycket nice produkter. Så att det här ska bli jättekul att prova. Då går vi vidare här och drar ut något. Nästa har vi en 3-in-1 exfoliating facial mask. Jag har fått en peeling i ett pressutskick och den tyckte jag var skitnice. Och den var också i lila förpackning, så det kanske är samma serie. Renewed Glow kanske. Så att det här är ju en mask då, så att det kommer ju bli asnice att först så här rengöra ansiktet, sen använda den exfoliating pad som jag fick. Och sen gå in med den här kanske. Eller blir det för mycket kanske? Ja, den exfolierar i alla fall. Alltså kul! Så jag ser fram emot att prova. Går vi in och se vad vi får med här. Här har vi... Åh, kolla! Det här har jag faktiskt sedan innan. Detta är ett hårband. Och jag tror att det är olika färger i de olika kalendrarna. Och jag fick det här i ett pressutskick. Och jag använder det varje kväll när jag ska göra min hudvård. Jag tycker det är så gulligt och fluffigt. Ska vi se, här har vi en toner.
Jag började fundera om jag har den här från ett pressutskick, men jag tror inte det. Den ser ut så här. Detta är PHA Exfoliating Toner. Eller kanske att jag har den här, jag vet inte. Jag använder i alla fall just nu en toner från Innie Beauty som är väldigt trevlig. Men sen är jag, alltså jag tycker ju så här, toners är typ same same med alla egentligen. Vi går vidare. Och se, här har vi någon liten produkt. Vad kan det här vara? Det här är SOS Spot Treatment. Som man då ska lägga på, ja men, finnar och impurities. Och så ska väl det hjälpa då helt enkelt. Den har niacinamid i och AHA-syror. Spännande. Vi går vidare. Här har vi en facial mist. Den kan vara nice. Jag brukar generellt inte använda jättemycket såna här facial mist. Så jag tycker att det är så här en överflödsprodukt. Men jag tror att det kan vara nice att använda som setting spray. Om man är lite torr någon dag och vill återfukta lite kanske. Jag vill ha något storslaget, men jag vet inte vad storslaget jag vill ha. Vi har en, den här är ändå nice. Det här är en retinolmask. Jag tycker om retinol. Och prova gärna nya retinolprodukter. Och jag har nog ingen mask med retinol. Så att den här ska faktiskt bli jättekul att prova. Jag hoppas att man ser någon skillnad. Och den här kan man ha 2-3 dagar i veckan. Så att den är inte jättestark. Jag vet inte hur många procent det är i nu. Men Vi går vidare. Här har vi en body scrub. Jag har faktiskt en body scrub från, alltså jag har ändå ganska mycket produkter från Indie Beauty, inser jag nu. Eller var det från Indie Beauty? Nu blir jag osäker. Jo, jag tror att jag har en body scrub. Eller kanske jag inte har. Skitsamma. Jag letar alltid efter att prova nya body scrubs eftersom att jag nu är igång med brunta solen igen här för att inte sola solarium, vet ni. Det ska bli kul att prova och se om den här är bra. Jag ska skubba faktiskt bort min brunta sol ikväll, så då kan jag ta och prova den och se om den är bra att få bort det med. Vi går vidare. Då har vi en nice. Det här är en moisturizing oil wash. Jag tror att det skulle vara till ansiktet. Det här verkar vara till kroppen. Återfuktande och mjukgörande rengöring för kroppen. Okej, men det ska ändå bli kul att prova det med. Och se om hur den blir liksom mjuk av den. Sen har vi ett shampoo. Spännande, jag är ju väldigt kräsen när det kommer till shampoo. Jag använder ju bara ett visst shampoo. Så jag vet inte om jag någonsin kommer använda det här. Men Carl kanske får använda det här då helt enkelt. Detta är ett repair shampoo helt enkelt. Undrar om detta är liksom, ja det måste ju vara en mini size. Detta kan inte vara full size på ett shampoo liksom. Det är 75 ml. Men det är ändå nice med sådana här mindre förpackningar. För det är liksom så här. Det är ju ett bra sätt att prova. Så ibland vill man ha mini-size. Men ibland vill man ha full-size också. Det är liksom den här fina balansen, ni vet. Nu ska vi se. Detta är ett Intense Hydrating Serum. Ska vi se. Ja, men ett återfuktande serum helt enkelt. Står inte jättemycket. Ja, det är ett serum med hyaluronsyra. Och det är jättebra för att jag hade ett från The Ordinary som precis har tagit slut. Så då kan jag nu lägga in det här istället. Fin förpackning. Vi går vidare. Se vad jag har. Ja, det var vad sjukt, det var verkligen det jag tänkte skulle komma upp. Jag bara, undrar när balsamet kommer. Här har vi balsamet, och det är jag inte kräsen med. Jag tar vilket balsam som helst. Så att, ja, det ska bli kul. Det ska bli soft and glossy, så vi får se om det gör det. I så fall kanske jag köper en full size. Nästa grej är en hydrating face cream. Som innehåller hyaluronsyra. Stärker hudens barriär. Verkar spännande. Jag vill se hur förpackningen ser ut för en sån här. Den ser ut så här. Så är det en liten pupp. Jag tycker inte att Indie Beauty har de mest enastående förpackningarna. De är ganska så här simpla, plastiga liksom så. De här är ju glasflaskor, men produkterna är ju väldigt bra tycker jag. Jag är väldigt nöjd med mina Indie Beauty-produkter faktiskt. Men lite mer hade de kunnat lägga på det tycker jag. Sen så här har vi en deodorant. Det ska bli kul att prova. 48 hour. Jag som brukar köpa mina deos på Ica. Då blir det kul med en liten fancy deo. Jag fick ju faktiskt en hiccup deo också, så nu I'm set for life. Se vad vi har. Nu har vi en hydrating toner. Jag har verkligen ingen koll på hur många vi har gått igenom nu. Återfuktande toner helt enkelt. Det är inte jättemycket kvar, men det är ändå en del. Det känns som att det här är mer än, undrar hur mycket det här är. 1,
14, 15 produkter har vi gått igenom. Då har vi nästa produkt. Och här är ett cleansing balm. Det här ska bli jättekul. För att jag har velat prova cleansing balm. Så jag har provat typ ett av något märke jag inte minns. Men det var inte något vidare liksom. Så att det här ska bli jättekul. Så att det är ett balm som blir till olja. När det kommer i kontakt med huden. Och det ska då hjälpa till att ta bort smink väldigt bra. Så det här ska faktiskt bli jättekul att prova. Den här är nog en av dem jag ser mest fram emot. Sen så har vi en body lotion. Så jag använder ju inte jättemycket så här kroppsprodukter med lotions och oljor. Alltså så här, jag är väldigt basic av mig. Det här är något tungt. Då ska vi se. Det här är den som stod på kortet här. Man fick ett litet kort och då stod det att man skulle få deras storsäljare Rich Cleansing Mousse. Och det måste vara den här då. Eller här står det Rich Cleansing Mousse. Soft Hydrating Cleansing Mousse. Jaha, detta är en ny version. Den är mer återfuktande och formulerad utan sulfater och parfym. Okej. Då förstår jag. Så det här ska bli spännande. Den ska också hjälpa till att ta bort smink. Så då får vi se om den gör det. Mm. Nu har vi inte många kvar här. Vad ledsen jag blir. Här har vi en Intimate Soothing Cream. Ja, för intimområdet som mjukar. Eller som lugnar, återfuktar och skyddar. Och balanserar. Nu är det typ alltså, tre grejer kvar kanske. Något sånt. Det här, den använder jag just nu väldigt, väldigt mycket. För den fick jag i ett pressutskick med lite sommarglow-produkter. Och detta är deras Glow Up Moisturizer. Och den ser ut så här. Och jag fick även deras ögonkräm i samma serie och deras C-vitaminserum i samma serie. Och de tre använder jag tillsammans på dagtid. Alltså jag tycker jättefin. Alltså jag gillar dem verkligen. Ja, så den här kan jag varmt rekommendera faktiskt. Och deras C-vitaminserum. På tal om det så har vi ögonkrämen. Deras Vitamin C Bright Ice Cream. Och jag gillar den. Sen så jag har inte använt den jättelänge heller så jag kan inte säga att den funkar. Det säger jag ingenting om. Men jag använder dem i alla fall. Och speciellt krämen och serumet gillar jag väldigt mycket. Nej men är det två nu kvar? Okej. Okay. Det här är bra. Det här är bra. Det här behöver jag. Detta är en SPF 30 Everyday Face Cream. Det behövs ju alltid. Och det är sånt som är tråkigt att lägga pengar på själv. Så att, skitbra. Nej, vi har två, har vi fortfarande två grejer kvar? Det tar aldrig slut detta. Då ska vi se vad det här är. Detta är också en, vad heter det? SPF. Och detta är, nej det är det inte. Det var det inte alls. Jag tänkte för att det var samma färg på dem. Men det är det nog inte. Detta är ett läppbalsam helt enkelt. Nej, det är inte SPFI. Ja, det är ett läppbalsam. Jag blev förvirrad för att de hade samma gula färg, men det var det icke. Dock, alltså jag tycker det är väldigt gulligt med all pastellfärger. Det var därför jag valde den här pastelltröjan idag. Och nu har vi sista produkten och det är en sån här, en spatula för att applicera ansiktsmask. Och det var ju extremt passande till maskerna och det vi har fått. Och nu ska jag dra upp här och se, var det allt? Ja, det var allt i den här kalendern. Nu är den tom och alltså den här är ju riktigt nice. Den här kommer användas. Nu har vi ju då öppnat allting. Och jag tyckte verkligen att det var en väldigt, väldigt bra variety med produkter. Och jag tyckte nästan om den här mer än Hiccup. Skulle jag nog tro. Fast sen, ja, alltså Hiccup det var ju lite smink och grej också. Och borstar och så. Men jag vet inte, jag var lite mer taggad på den här faktiskt. Och har velat prova lite mer produkter kanske. Om jag drar upp några produkter som jag är väldigt taggad på att prova. Så är det ju dels den här moussen. Den ska bli rolig. Samma sak med den här cleansing balmet. Sånt har jag länge velat prova. Retinolmasken ska bli askul. Samma gällande deras detta hyaluronsyra serumet ska också bli nice att använda. Jag skulle nog säga att det här är de produkterna jag är mest taggad på att prova. Sen så vill jag bara slänga in och tipsa om den här för den använder jag nu och jag tycker om den jättemycket. Jag kan fortfarande inte släppa hur förvånad jag blev när jag öppnade och ingenting var förpackat.
Men det var ju obviously då för att inte saker och ting ska slängas på samma sätt. Sen så visst, det var ju lite såna här förpackningar, men det är en annan grej. Men såna här saker. Så att ja, jag tycker ändå det är kul att få öppna kalendrar där de gör på lite olika sätt liksom. Och är ni intresserad av att köpa den här kalendern, så ser jag att alla kalendrarna finns tillgängliga. De har inte tagit slut. Men det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!